Här har vi andra pristagarna till Matverk 2017 riksfinalen. Grattis! Tack! Vad var ni på för produkt? Ett burgare, falafel på västmanländska. Ah, vad spännande! Och vad innehåller en sån? King Edward från Dalarna och ärtor, Ingrid, gulärt. För du är den som odlat råvaran i det här. Ja. Och du, din gård heter Roslunds potatis. Ja, mitt företag heter Roslunds potatis och jag odlar potatis men även ärtor. Ja, och du heter Per-Anders Roslund ska vi då säga. Ja. Och du heter ju Bo Masser och kommer från Gilla Grilla. Ja. Ja. Men det var ju någonting med monteringen har uppstått som dök upp här som en dag på. Vad är det som är så svårt med det? Ja, inte mycket ilska och förtyr skvätt. Men det är det så svårt alltså? Ja, det är så. Ja, för du heter Didrik Eriksson och jobbar då med Bo på Gilla Grilla. Men det är svårt att få dem att hänga ihop alltså? Mm. Det tog ju typ helt ett år att hitta rätt konsistens. Ja, det är så. Vad är hemligheten då? Kameror. Ja, nej, man får inte släppa på alla sina hemligheter. Okej, så nu är det ute i landet som gäller nu? Ja, vi ska väl ut i egen butik först. Ja, okay. Vi har mycket catering så att det vi har producerat hittills det går åt på fester och upp äventyr som vi har så. Men det ska ju ut i butik, det ska det. Härligt med vegetariskt alternativ tycker jag som inte är konstigheter. För oss är det inte alternativ, det är rätt. Aha. Vi har inga vegetariska alternativ. Nej. Däremot har vi goda vegetariska rätter och veganska. Jättebra syn på saken. Lycka till verkligen. Hemskt kul att ha er här. Tack.